I B-uppgiften så har jag här ett bråktal delat med ett annat bråktal då. Jag ser att nämnaren här är 10. Nu vill jag göra den här nämnaren till 10 för då kan jag jämföra täljarna med varandra. Och 10 får jag genom att förlänga den här nämnaren med 2. Så då måste jag förlänga även täljaren med 2. Och då får jag 2 gånger 2 som är 4 genom 10 är lika med x minus 1 genom 10. Och om den här likheten ska gälla så har jag ju samma nämnare. Så då måste täljarna också vara lika stora. Alltså måste 4 vara lika med x minus 1. Och då löser jag med inspektionsmetoden. Någonting minus 1 är lika med 4. Ja, då måste det här x:et vara 5. Eftersom 5 minus 1 är 4. Så x är lika med 5 blir svaret i B-uppgiften.